Hej allesammans och välkomna tillbaka till en ny video. Alltså jag är så himla taggad på dagens video. För att Rebecca Stella Beauty har nämligen gjort den sjukaste rebranden. Alltså vi har testat Rebecca Stella på den här kanalen vid många tillfällen. Först när det kom, när de släppte foundations, när de släppte concealers. Vi har testat hudvården, vi har utvärderat hudvården. Jag har full koll på vad Rebecca Stella Beauty brukade vara. Och nu har de gjort en full rebrand. Vi har alltså ny logga, vi har nytt utseende och förhoppningsvis samma bra produkter. I den här lilla necessären, som för övrigt finns då att köpa, så finns det alla produkter man kan tänka sig när det kommer till hudvård. Men de har också givetvis släppt lite ut av sitt smink. Och jag hoppas att vi får se mycket, mycket mer smink framöver. För Rebecca Stella har verkligen gjort enormt bra både smink och hudvård tidigare. Och jag tänkte att vi skulle gå igenom den här idag. Jag har smink på mig som ni ser. Och det är egentligen för att det mesta här i är hudvård. Men jag tänkte att vi snabbt skulle gå igenom det då. För er som inte vet det, Rebecca Stella är ju en av Sveriges så här, jag vet inte, kändaste profiler kan man kalla det. Rebecca Stella är ju bland annat programledare för Paradise Hotel. Och hon har ju varit i, du vet, så här, blogg- och influencersfären så länge jag kan minnas. Och hon släppte Rebecca Stella Beauty för, jag vet inte, 6-7 år sedan kanske. Är det så länge sedan? 5 år sedan i alla fall. Och jag har som sagt testat allting ifrån sortimentet. Vi har läpppennorna. Har de gjort, eller liksom, det är samma bra formula liksom. Det är en ny färg om inte jag missminner mig. Det är därför jag inte har någonting på läpparna, men full face annars. De här ska vi testa direkt. Vi har också en glow-produkt. Den här heter Glow Pro Prime och Illuminate. Och den här tror jag är helt ny för lanseringen. Den ska vi testa allra sist när hudvården är på plats igen. När det är dags to get ready. Vi har fått en Deep Puff Peeling Mask. Som är den nya förpackningen utav deras, vad ska man säga, exfolierande mask som var i burk tidigare. Otroligt populär och väldigt trevlig. Ganska hård exfoliering, men den är så himla trevlig. Sedan har vi deras Lit Up Serum med hyaluronic acid och niacinamid. Lite osäker på vilken produkt det här skulle, alltså vad den produkten hette, men den hette typ bara Hydrating Serum tror jag. Den här har i alla fall funnits tidigare. Sen så har vi deras Mask of Cleansing Foam. Det är ju skummet som var, jag tror, deras bästsäljare när det kommer till hudvård. Möjligtvis förutom peelingmasken. De har en ny hudvårdsprodukt som heter, det var inte den, den är också ny. Det här är två helt nya produkter i Rebecca Stellas sortiment. Vi har ett Thick and Jelly Cleansing Balm. Därav den hårda makeupen, för vi ska se om den verkligen får bort allt smink. Och vi har deras Face Fuel Hydrating Toner. Det är en hyaluronic acid och kombucha, som ni vet att jag älskar toner. Så de två är helt nya. Oljan som var otroligt populär. Du vet vad den här var, ganska smala oljan som är väldigt orange. Det är ju, vad heter det, karoten, heter det så, karoten, ja. Du vet, morots, liksom, det ser ut som morotsolja liksom. Har de då äntligen bytt förpackning på. Den förpackningen var aldrig bra. Den här är jag riktigt taggad på. Så ser den ut, just det. Där kan ni ju se hur färgen såg ut. Det här ser i alla fall ut som att det är samma produkt. Och de har också ökat innehållet i flaskan. Den heter numera Glow Drip Oil Drops. Och sista produkten som vi har sett förut är ju deras Hydro Bomb Face Gel. Den har vi också sett i deras tidigare. Och sen är den här fantastiskt fina necessären som jag har fått det i. Och det ska bli så kul att se om de har ändrat formuleringar, hur de känns, hur de ser ut. Och jag har inte tittat på någon av de här produkterna än. När ni ser dem nu så ser jag dem. De är blåa! Gud, jag trodde bara kartongerna var det. Gud vad fina! Mycket bättre än det här gamla rosa som de hade innan, tycker jag. Super nice. Jag gillar verkligen den nya loggan och så. Så det ska bli spännande. Så Rebecca Stella Beauty finns ju givetvis på Lyko. Och alla saker är länkade här under. Om ni vill kika på Rebecca Stellas rebrand, så tycker jag att ni definitivt ska göra det. Nu dyker vi i, för att jag måste testa. Och vi ska börja med läpphänderna. Okej, jag blev så taggad så jag slet upp alla produkter här. Jag väntade med läpphänderna. Men alltså, förlåt, men hudvården är så himla fin. Jag hoppas att innehållet är lika bra. Vi börjar med läpphänderna eftersom jag har ett full face makeup på mig. Och det finns 4 färger. En av färgerna är ny. Jag kan inte svara på rak arm vilken det är, men jag kan säga direkt att jag känner igen vilken gamla bästsäljaren är, som jag tror hette 01 eller 02, men jag kan lova er att det är den här. Den heter numera Icy Rose. Vi har också Bare Bay, Truffle Twist och Coco Cheek. Ska vi börja med att swatcha dem på händerna, ska vi se vilka det är. Men jag kan lova er att det är Icy Rose som har varit deras bästsäljare innan. Ja,
Det är också min favorit. Oj, oj, oj. Kolla vad fin. Så krämig formula på den här. Sen har vi då Bare Bay. Åh, ljusrosa. Ljuvlig färg. Sen har vi Coco Cheek. Chick? I don't know. Oj, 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 vad ljuvlig. Formulan, måste jag säga, påminner otroligt mycket om deras tidigare formula. Oj, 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 den där kommer vara så populär. Den här som heter Truffle Twist kommer vara löjligt poppis nu när vad heter det? Löjligt poppis nu när det är så inne med brunt läppstift. Jag tror att jag ska ha två färger på. Jag såg på Rebecca Stellas TikTok, om shit, jag skulle ha tittat på den igen, men jag såg tidigare idag att jag att hon hade lagt upp, alltså när jag spelade in den här videon så är det samma dag. Då hade hon lagt upp sin favoritkombo som hon har använt massor i Paradise Hotel och så. Jag tror att, vet du vad, jag tror att jag ska vara lite bold. Jag tror att jag tar Coco Chick längst ut. Och jag måste ha en, I need to have a mirror, where are you, mirror? Jag börjar i alla fall med outlina. Ja. Jag kan säga att den här läppformulan är precis lika bra som det alltid varit. Alla produkterna från Rebecca Stella är veganska. Hudvården är tillverkad i Sverige. Och sminket är tillverkat i Europa. På några av så här Europas bästa vad heter det, anläggningar. Alltså fabriker. Och jag vet att de har spenderat otroligt mycket pengar på liksom formulas och så. Och kvaliteten har ju alltid varit toppen på Rebecca Stella. Jag har inte alltid älskat alltså själva brandingen. Och det här är mycket snyggare som ni kommer se under tiden. Mycket mer än det här rosa. Jag tycker att det är lite tacky. Ibland kan man klara av att göra det bra som en del märken. Men jag tycker tyvärr att det har varit lite tacky med det ljusrosa och guldiga liksom. Jag kan säga det att de här läpphänderna är så krämiga att du kan använda dem över hela läppen som ett läppstift. Och innan de har torkat så kan man manipulera dem. Sen när de har torkat, då sitter de där. Okej, det här är alltså Coco Chic. Jag vet att det ser lite roligt ut nu innan jag lägger nästa. Sen tar vi den här som jag är helt övertygad om är bästsäljaren sen tidigare. Det är Icy Rose. Och sen kan jag lägga den på kanten först. Åh. Oh. Oj, oj, oj. Jag behöver typ knappt, jag trodde jag skulle behöva ta en liten borste. Men kolla. Oj, oj, oj. De här är så himla matta. När man låter dem torka ner helt så kommer den verkligen att göra det också. Alltså den kommer att liksom torka. Men det tar en liten stund för att man ska ha chansen typ att manipulera hur liksom, ja men hur den är innan den torkar ner helt enkelt. Superfin, jättefin formula. Alla er som älskade de här läpphänderna innan rebranden kommer att älska de här också. Jag kan lova det. Alltså det finns ingen snack om saken. Formulan är precis lika bra om inte bättre än sist. Men det, jag kan inte säga om de har formulerat om dem. Jag tror inte det. Jag tror inte att de här är omformulerade alls. Jag tror att det här är precis samma. De har bara lagt till en färg. Absolut ljuvlig färgkombination alltså på läpparna. Älskar det. Nu så är det faktiskt så att vi ska ta av den här. Jag ska också testa den här Glow Pro-varianten. Men jag vill göra det allra sist eftersom jag har ett full face. Så vi ska se nu om hudvårdsprodukterna, framförallt de nya jag så har tagit på, alltid taggat på ett bra cleansing balm. Så ska vi se hur de känns på ansiktet. Och sen så ska vi också avgöra om de här produkterna är bättre eller sämre än sist. Okej, jag tar min lilla lugg och sätter tillbaka den så att vi kan slåss med de här grejerna i lugn och ro. Tycker ni inte det? Alltså wow, den här läppen, alltså jag vill inte ta av den, jag älskar den. Jag börjat gilla lite mörkare läpp på senaste alltså. Okej, först och främst då så har vi en helt ny produkt som vi inte kan jämföra med någonting ifrån tidigare. Men det här är alltså ett Thick and Jelly Cleansing Balm. Det står att den har cheasmör och camellia oil i sig. En snäll men effektfull gel to oil cleansing balm. Då skulle jag säga att den här är lite mer som ett, alltså när det är gelbaserat först så brukar den vara lite oljigare konsistensen. Ah, jag måste såklart ta bort den här. Och alla produkterna inom hudvården är milt parfymerade. Med andra ord, om du gillar parfym så, jättefräscht. Om du gillar parfym så doftar de lite grann. Det gjorde de gamla också. Jag skulle säga att det verkligen är den här standard Rebecca Stella doften. Men det är inte hårt parfymerat så att jag har svårt att tro att någon skulle vara speciellt känslig mot den här liksom. Jag måste säga precis som alltid när jag recenserar saker när de är gjorda i Sverige. Att jag tycker verkligen om att de är det. För det känns ju bra. Oj! Okej, jag trodde att den skulle vara mycket tyngre än vad den var. Alltså typ tjockare konsistensen. Men den var jättelätt i konsistensen. Alltså jag har riktigt mycket smink på mig idag. Alltså vi snackar
20 lager setting spray, vi snackar long lasting foundation, vi snackar rubb och stubb. Jag har till och med fransarna kvar här, men det var sista dagen på dem, så nu ska vi se om vi kan få bort all den här svarta ögonskuggan. Vi har flytande eyeliner. Alltså, oj, kolla vad lätt de här bara flög av. Det var sista svängen på dem, så därför kunde jag vara lite... Oj! Okej. Okay. Mm. Jag ska ju säga att den är absolut parfymerad. Det känner man, men det är inte så att det känns jobbigt eller så. Utan det är bara det att den är parfymerad, liksom. Känns ingen irritation. Läpparna hade den inget problem att ta bort. Jag ska massera lite mer här på ögonen innan jag tar bort. Men ni ser att den löser upp mascara, rubb och stubb utan problem. Vi ska se, brynvaxet ser ut att ha löst upp sig. Oj, den här är riktigt lovande. Det finns riktigt många bra cleansing balms på marknaden. Men som ni ser, jag har masserat så här i ögonen. Och jag är inte suddig i ögonen, jag har inte ont i ögonen. Alltså det är ingenting sånt här ni vet som typiskt kan vara en dealbreaker. Jag har ju tyvärr inga linser, så jag kan inte avgöra om det blir suddigt på grund av linser. Men jag har ju verkligen went ham så här i ögonen. Det ser ut som att jag masserar hårt, det gör jag inte. Jag lägger nästan inget tryck, utan det är bara att jag är lite snabb. Så var försiktig när ni masserar ansiktet. Men det ser ut som att allting har löst upp sig. Jag har en sån här liten vattenspruta här. Jag springer bara ut lite grann i min hand. Vi ska se om det här cleansing balmet också jag kan inte säga det ordet, emulsion. Alltså att det liksom löser upp sig. Den blir inte direkt ett lödder, det blir inte alla cleansing balms, men den känns bra. Jag har en blöt handduk här, den är ren, den ser bara lite trashig ut för att jag använder inte den här. Bara för att inte jag har något vatten här nere i sminkrummet. Så bara försiktigt masserar jag bort med en blöt handduk. Titta, vattenfast eyeliner. 24 timmars foundation. 7 lager setting spray. Tunt spray av allting. Läpppennan. Allting är borta. Ja, jag kan ju säga rakt upp och ner nu att jag gillar verkligen cleansing balmet. Cleansing balmet är ju verkligen en sån produkt som man kan avgöra ganska fort om man tycker om eller inte. Jag har inget vax kvar i brynen. Absolut inte rent ansikten, men allt smink är borta. Väldigt, väldigt spännande. Nu, ja, jag kan säga direkt att den här, bra jobbat. Vi hoppar direkt till den här. Den här brukade de ju då ha tidigare. Det här är deras Mask of Cleansing Foam heter den här nu. Och det här är ett ganska flötigt foam. Det är skillnad på cleansers i den här formatet. Jag gillar som sagt mycket mer den här än den gamla förpackningen. Den här är så snygg. Den har ju fått ett nytt namn. Den här har lite AHA och BHA i sig. Jag har aldrig upplevt att det är någonting som är så här väldigt hårt eller starkt eller så. Vill man ha AHA och BHA liksom fördelarna, då kan man låta den här bara sitta lite så att man låter AHA och BHA liksom sitta på huden lite. Men jag hade inte gjort det för länge, för då kan man bli lite torr. Jag ska se om jag får ont i mina ögon och den här, jag måste se. Jag gillar verkligen ett foam, men det här är som sagt ett väldigt, väldigt rikt skum. Så den liksom, man blir inte torr eller uttorkad av den. Det här var aldrig en av mina absoluta favoriter ifrån Rebecca Stella tidigare, vill jag säga. Men jag har alltid gillat det. När jag recenserade hela märket och använde Rebecca Stellas produkter, du vet, lite mer exklusivt som jag brukar göra när jag testar saker. För att få liksom, ja men du vet, få en riktig bild av det. Då använde jag den och jag tyckte om den, men det var liksom inte en dunderfavo liksom, eller vad man ska säga. Jag ska gå och tvätta av mig ansiktet. Jag ska bara, jag vill säga att jag gjorde i ögonen och så. Kändes ingenting, gjorde inte ont. Jag ska gå och skölja av mig där borta i vasken. Bara för att jag vill ha bort alla rester. Eftersom vi ska lägga en exfolierande mask nu. Jag vill också bara säga det att jag använder inte såna här handdukar varje dag. Utan det är för att jag sitter här nere och filmar. Och det är för att den här har textur och det exfolierar huden. Så då kan det bli lite, liksom, lite överexfoliering om man använder exfolierande produkter och en handduk så här. Så var lite försiktiga om ni använder den så här ofta. För då kanske man inte behöver så mycket mer exfolieringar. Som sagt, jag ska gå och skölja ansiktet. Men huden känns bra, ser bra ut. Ser ut som att jag fått bort allting. Kanske allra närmast franslinjen. Alltså sminket är liksom upplöst, men det känns som att det är lite kvar på fransan och så. Det är bara för att jag inte har sköljt ansiktet, så det ska jag göra. Men jag bara var tog den vägen. Älskar förpackningarna, jag tycker att de är skitsnygga verkligen. Och den där tog bort mitt smink alldeles perfekt. Superkul att cleansing balmet, som är en ny produkt,
är så trevligt. Och jag skulle säga att ni som gillade den här innan kommer att gilla den nu, för den är, jag skulle säga att den är precis likadan på insidan som den har varit tidigare. Även om de möjligtvis har gjort någon mindre förändring, som många gör när man formulerar om typ förpackningar och sånt, så skulle jag säga att det inte är någon större skillnad. Very good. Nu går jag bara och sköljer av ansiktet och torkar ordentligt innan vi ska testa peelingmasken. Alright, alright, alright. Nu är jag ren och torr. Jag känner mig inte det minsta torr eller stram eller så, vilket är ett bra betyg, för en skumrengöring skulle potentiellt kunna, du vet, inte så mycket, eftersom det är ett sån tunn konsistens som kommer ut i den här pumpen, så kan det vara så att det kan torka ut under lite. Upplever inte att den gör det överhuvudtaget, which is nice. De har ju den här, och det här är alltså deras Deep Puff Peeling Mask. Den har både glycolic acid, alltså AHA, den har både BHA som är salicylic acid, och den har kaolin som är typ, ja, det är, vad ska man säga, att det är lera? Nej, jag vet inte. Hur som helst, den konsistensen som den här masken är i går ju att avgöra väldigt, väldigt fort. Jag skulle säga att den är identisk. Vet du vad jag kan avgöra då? Jag ska ta ut lite mer på handen. Jag tror att ni kanske kan se. Hej då korken! Men om ni ser på konsistensen här, vi ska se om jag får av någon fokus. Om ni ser på konsistensen, den här brukade alltså vara i en burk tidigare. Och den här var så himla populär. Alltså folk var, hade TikTok varit en grej när den här släpptes, då hade den här slått stort, kan jag säga. Det här är en sån här riktig, ni vet, askungemask. Kaolin är då, om jag inte slutade min mening, för att jag har en tendens att börja 7 nya meningar innan jag börjar nästa, så är kaolin en typ av lera. Den här kan absolut, kan jag säga, vara lite väl uttorkande, så använd den inte för ofta, och använd den bara på ställen där du har lite orenheter. På mig blir det typ den här zonen och precis emellan brynen. Jag brukar sällan behöva det typ på resten utav typ pannan eller så. Det här var till och med nästan lite mycket på kinderna, för det är liksom inte där som jag brukar vara det. Massera inte heller inne för mycket, tycker jag, för den har korn och det kan irritera huden lite grann. Låt den sitta en stund, jag vet inte exakt hur länge de rekommenderar eftersom jag nu slängde iväg allting. Apply för 2-3 minuter bara. Så den här ska inte sitta länge på huden. Så jag sitter och väntar i max 2 minuter, för att jag har en något känslig hud. Och sen tar jag bort den med handduken. Och vi ska se hur det är. Men jag kan säga direkt att det här är precis samma mask. Alltså den masken har jag använt på så mycket vänner, på Fredrik. Jag vet att Fredrik älskade den när han kom hem. Och jag älskar den också, men jag hatade burken. Så jag är jätteglad över att den nu finns i tub, måste jag säga. Det är en så jävla trivial grej, men du vet, jag har så mycket hudvård som jag tycker så mycket om, att om någonting är störande, som till exempel burken, då finns det 7 andra saker som jag hellre använder. But it's a nice mask, verkligen en sån askungemask. Okej, den har suttit på mig i ungefär 2 minuter, det tog faktiskt lite till. Typ nästan 3 faktiskt, men inte mer än så. Och jag börjar bara med att ta bort, så kan vi prata om den här lite. Sen ska jag gå och skölja bort exakt allting. Varför? Jo, för att jag vill inte låta det här ligga kvar på huden. För att det är morgon här när jag spelar in den här. Så jag ska gå hela dagen sen, och jag vill inte ha exfoliering kvar senare. Utan jag ska sminka mig allting. Så det är, I want it to go away. Men jag ska som sagt skölja ansiktet så att det inte är någonting. Jag blir inte röd. Den här rodnaden har jag alltid, vill jag säga, på mina kinder. Så jag tycker inte att jag blir röd utav den. Jag vet att jag har kunnat bli det någon gång. Men jag är ingen överexfolierare längre. Utan jag jobbar väldigt mycket på, ni vet. Jag ska bara ta en torr handduk också. Jag fokuserar väldigt mycket på lugnande, vårdande produkter nu för tiden. Men förr när den här liksom släpptes och så var jag lite mer, jag var lite mer wild and crazy, om vi säger så. Men jag tycker att det här är en trevlig mask. Den här typen av masker var lite mer rare när den släpptes, men det är fortfarande en staple. Jag tror att många skulle tycka om den här. Och det är en perfekt mask inför special occasions, ni vet, bröllop, student och så vidare, för att få den här sjuka lysten. Jag tycker verkligen att hela Rebecca Stella hudvården är väldigt fokuserad på det som Rebecca Stella älskar, såklart. Och det är, du vet, lyster, glow from within. Jag ska vara så jävla snygg. Och det är verkligen produkter som funkar svinbra under smink, i alla fall alla de som har funnits tidigare. Och det här är en sån sjukt bra förberedande mask, helt enkelt, för att innan man till exempel ska sminka sig eller göra något speciellt. Perfekt också kvällen innan, och sen slappar man på typ, du vet, en tjockt lager av typ oljan eller någonting, så att huden får återhämta sig lite, och sen kör man sin rutin som vanligt på morgonen. Samma produkt,
mycket bra att det är samma produkt, för den tror jag många har liksom längtat efter. Oh yeah, oh yeah, okay. För det första så måste jag säga att mitt ansikte känns fucking amazing. Det har varit, alltså min hud har mått så bra på senaste. Jag har känt mig, du vet, inga torrfläckar, ingenting. Men nu bara känns, alltså kolla liksom lysten. Jag har inte så mycket som ett uns återfuktat ansikte nu. Och jag älskar det. Det här är det jag är mest taggad på av de nya grejerna. Och den här är alltså helt ny, har inte funnits hos Rebecca Stella innan. Det här är alltså deras Face Fuel Hydrating Toner. Och den här har hyaluronic acid och kombucha i sig. Förpackningen är så jävla snygg. Och den är så, de har en dyrt jävla lock custom made. Jag älskar det, så lyxigt. Och den här jäveln, kolla här ska ni se. Kolla på det här. Kolla på konsistensen. Det här är ju drömkonsistens på toner. Jag måste ha på det på mitt ansikte. Du vet att det här är en sån här typ av K-beauty. Och gud vad den här luktade gott. Jag förstår ju att det är tillsatt parfym, men alltså, wow. Okej, den är så rik. Nej men alltså, när jag såg den här hos någon annan, för mitt paket var lite sent. Det är därför ni får den här videon lite sent. Den släpptes ju då, hela Rebecca Stellas rebrand släpptes kanske 18-19 mars eller så. Allt finns ju på Lyko nu. Och jag såg då den här på någon story. Och alltså, skoja med mig. När någon lappade fram den här konsistensen, kolla bara. Då bara kände jag, åh, jag behöver ha det på mitt ansikte. Jag klipper alltid in två lager toner. Huden tar åt mycket mer produkt än vad man tror. Speciellt när det kommer till så här tunna, härliga produkter. Den här är verkligen rik, inte det minsta typ fet, men liksom, det är skillnad tycker jag, jag vet inte om ni förstår men jag säger så. Det är skillnad på att någonting är väldigt flötigt och fett liksom, eller tungt så. Eller om någonting är rikt liksom. Och det här är, gud, den har typ redan sjunkit in. Okej, fuck alltså. Den känns fantastisk på huden. Den här skulle jag vilja se alla hudvårdskonton på hela universum testa och se vad ni tycker på. Den ser skit, eller den känns skittrevligt. Oh, jag blir extra glad när det är någonting som jag liksom, förstår ni, som jag såg mest fram emot. Och extra kul när det är någonting helt nytt. Det här tror jag verkligen på. Jag kan säga, huden blir också rätt kladdig och härlig, vilket jag tror kommer vara sjukt trevligt under makeup. Den här ska jag ställa direkt i mitt badrumsskåp. Det kommer jag säkert göra med fler ställen, eller fler utav grejerna, men jag ska ställa den här direkt i mitt badrumsskåp och utvärdera. Den där kommer ni få en recension på so soon. Om ni vill ha en uppföljningsvideo och se, typ undra vad jag ska testa, eller alltså vad jag tycker om typ 6 veckor, 7 veckor, så säg till, så fixar jag det, antingen här på Instagram, på Shorts, you name it. Skitsamma att den här är sponsrad, vill ni se det så kan jag göra det osponsrat. Okej, serumet, det här är samma då som Rebecca Stella hade tidigare. Den här heter ju nu bara Lit Up Serum. Och den här har niacinamid och hyaluronic acid. Och den här, alltså jag vet inte om man får säga så, men den här är så himla lik Hiccups Glow Serum. Alltså både i konsistens och allting. Det är inte riktigt samma, så jag vet att de inte är det. För att den känns precis som tidigare. Det här är en av de produkterna som jag faktiskt ganska nyligen har haft från Rebecca Stella i liksom mitt badrumsskåp. Kanske dog slut innan jul. Och den här känns precis likadan. Så den här känner jag mig liksom, vad ska man säga, bekant med. Alltså nybekant. Sminket har jag ju då, det rensade ut i mitt senaste rensa smink, typ foundations och concealers och allt det där. Oj, jag har en liten tråd. Men serumet och läpppennorna och oljan fick vara kvar även då. Väldigt klibbigt och klabbigt, sjuklyster. Jag vet att hela så här brandet är, du vet, så här, lyster, snyggt, sexy, Paradise Hotel, förstår du, som Rebecca Stella givetvis är. Hon är både snygg och sexy och Paradise Hotel. Men jag kan bara säga det att lysten är ju sjukt trevlig. Jag måste säga hittills att jag gillar alla produkter hittills. Och jag gillar alla produkter hittills och jag tycker också att det verkligen är så. Ibland när man rebrandar så typ säger man att produkterna är detsamma och så är de inte riktigt det. Det händer alla märken, inklusive, alltså vi snackar dyra lyxmärken, det snackar budgetmärken. Ibland är det för att en del fabriker slutar med någonting, ibland är det en ingrediens som är bannlyst, inte populär, inte hållbar, you name it. Ibland är det bara att man vill förbättra en produkt men man gillar brandingen. Ja, men det kan vara massa olika saker. Jag har absolut ingen aning om vad de har tänkt här, förutom att de obviously ville göra om, alltså att Rebecca Stella vill göra om hela sitt brand, för det har man ju ändrat identiteten och vad man vill nå ut med och alla sådana grejer. Och tycker att de
har lyckats med. Och som sagt, det är ju jättesvårt att ge någon typ recension av det hela. Det tror jag inte att ni förväntar heller. Men än så länge så känns allting bra. Och de känns som att de är true till de riktigt bra produkterna liksom. Jag har ju då Hydra Bomb Face Cream. Och eftersom jag ska lägga smink på det här sen, framförallt den här Glow Pro, så kommer jag att blanda i Glow Drip Oil Drops i dagkrämen. Men först så ska vi bara känna på dem. Alltså det här är, förstår ni, jag vet inte hur mycket ni kan om sminktillverkning och hudvårdstillverkning och sånt, men varenda förpackning är special made. Och det har man spenderat pengar på. Alltså, det finns så många märken som gör produkter. Och sen så beställer de bara, åh, jag tar den här komponenten, det funkar jättebra. Åh, ser ni nu, kolla, nu har jag blivit lite röd efter peelingmasken. Det är ingen fara, det gjorde inte ont, det stack ingenting. Men ser ni, det på alla de här ställena där peelingmasken har varit. Det är inte en allergisk reaktion. Peelingmasken är, jag är alltid ärlig med när jag får någonting sånt. Peelingmasken är bara ganska liksom stark. Jag hade kanske på den lite för länge. Jag sa att jag bara skulle ha den i 2 minuter, men jag tror att jag hade den nästan 3. Så ni ser att jag blir lite röd. Jag har inte ont, jag är inte speciellt varm, men ni ser att jag är röd. Och det är på grund av peelingmasken. Men det kommer lägga sig, det lovar jag er. Och om det inte skulle göra det, då klipper jag in det här med stora bokstäver nu. Att det las inte, mitt ansikte har ramlat av. Hur som helst, jag vet inte hur mycket ni vet om sån här custom-tillmärkning. Här har man valt en helt egen. Jag har aldrig sett exakt den här typen av pump innan. Oh, det är en fin airless pump, så allting kommer ut. Gud, nu blev jag jätteröd. Good for us, det är ingen fara hörni. Det är verkligen en stor skillnad. Oh, det är verkligen en stor skillnad på en allergisk reaktion och blir röd efter en peelingmask. Jag vill dock säga att jag inte använder produkter. Om jag blir väldigt röd, vilket jag tycker att jag blir nu, då hade jag vanligtvis haft en betydligt kortare nästa gång. Så nu vet jag det. Jag börjar med att lägga lite, jag tror jag ska ha lite till faktiskt. Den här luktar också jättegott. Jag känner inte igen den här. Dagkrämen använde jag inte speciellt mycket förr. Så jag måste säga att jag inte riktigt kan avgöra om den här är samma som innan. Oh, lite ny ludd. Oj, den är väldigt lätt och tunn. Jag tror att den här skulle passa bra under makeup, måste jag säga. Som sagt, det är verkligen precis det jag har lagt peelingmasken. Men don't you guys worry. It is fine. It's completely normal. Som sagt, nu börjar jag kanske bli lite varm. Men ingen fara. Okej, dagkrämen är också, jag vet inte om ni ser, bra sticky. Väldigt fin under smink skulle jag säga. Jag kommer ta någon droppe ut av den här oljan då. Gilla oljan, jag är inte en jätteoljekonsument. Med det sagt, och jag kommer inte ta så jättemycket nu eftersom det är under smink. Hade det varit kväll hade jag kunnat tagit lite till. Men det här är en supertrevlig olja. Oh, den är så tunn och lätt. Den har lite vitamin C i sig. Men den har ju också då framförallt karoten. Jag vet inte om man säger så. Men det är en väldigt trevlig olja. Den doftar ganska tydligt. Om ni någonsin har doftat på karoten så vet ni typ hur det doftar. Och det är väldigt tydligt att det är det som är i. Förutom den skrikliga färgen givetvis. Så är det inte så konstigt. Supertrevlig lyster verkligen. Wow. Mm. Jag tänker att jag låter det sjunka in lite grann. Så att inte oljan skär sig tillsammans med den här glow-produkten. Oljan är precis samma olja. Den har en väldigt specifik konsistens, färg och så vidare. Och sen så låter jag den här sjunka in lite. Och då tror jag säkert att rodnaden går ner lite grann. Innan vi fortsätter med glow-serien. Eller glow Pro. Och sen kan vi prata lite om produkterna såklart. Okej, det har kanske bara gått 5 minuter. Så ni ser ju att rodnaden är framförallt upp mot kinderna. Och jag sa ju det att den skulle ha lagt så långt upp. Men resten av rodnaden har redan lagt sig. Och ger den några minuter till så kommer det ha lagt sig ännu mer. Så perfekt att använda peelingmasken typ på kvällarna. Innan ni går och lägger er och så. Nu ska vi testa då den här. Det här är Glow Pro. Och alltså den här är jag så taggad på. Jag hoppas att det ger en skön lyster. Alltså min hud har redan en fantastisk lyster i huden. Och jag vill verkligen poängtera att det här gör varken ont och jag är inte speciellt liksom varm eller så. Jag vet att det ser lite läskigt ut. Men nu ska vi testa den här Glow Primern och se hur den är på huden. Och det är ju en sminkprodukt, så den här ska vara i foundation, under foundation, hur du brukar använda en lystergivande produkt helt enkelt. Och den har lite av en tint, men när den kommer ut på huden så är den inte liksom, jag skulle säga att alla hudtoner kan använda den. Oj, kolla vad fin lyster. Okej, den här tror jag kommer vara så himla fin under makeup. Eller liksom tillsammans med andra makeupprodukter. Men kolla vad fin.
Jag skulle säga att den ger ett lyster och absolut inte något glitter eller någonting sånt, utan den ger bara en skön lyster i huden, vilket är nice. Den här tror jag kommer vara så fin under foundation. Wow. Och med det vill jag säga att där har vi rebranden utav Rebecca Stella Beauty, och jag är så himla taggad. Alltså jag tycker att det är generellt en väldigt väldigt fin rebrand. Jag hoppas verkligen att det kommer mer sminkprodukter snart, för att jag tycker att Rebecca Stella har gjort fantastiskt fantastiskt fina fantastiskt fantastiskt fina sminkprodukter sen tidigare. Jag gillar verkligen hudvården. Jag måste säga att de här nya produkterna är kanske bäst av dem allihopa, om jag ska vara helt ärlig. Var försiktig med peelingmasken om ni inte vill bli röda. Överdriv inte heller med liksom hur mycket eller hur ofta du använder en sån produkt. De andra produkterna är allihopa väldigt, väldigt snälla, väldigt enkla att jobba med, och väldigt mycket anda vad Rebecca Stella Beauty har varit hela tiden. Så jag tycker definitivt om det här rebranden, och jag tror att de här läpppennorna kommer att bli liksom bästsäljare igen. Och så fina färger. Jag gillar hudvården. Den här glow-produkten som jag har på huden nu har liksom gett en blurrad fin effekt, och jag ser jättelystrig och god ut. Så jag tycker verkligen om det. Det ska bli kul att se vad jag tycker i det långa loppet. Och om vill ni ha en liksom roundup när jag har använt de här i några veckor, så säg till, för då fixar jag det. Produkterna finns som sagt på Lyko. Jag länkar alla produkterna här nedanför, och jag hoppas att ni gillar dem. Så tack för att ni tittade idag. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Alla produkter är länkade här nedanför. Kika in dem om ni är sugna. Och så vill jag höra alla era tankar nere i kommentarsfältet. Tack för en fantastisk, fantastisk publik. Jag blir så glad. Så syns vi igen jättesnart.